Välkomna till dagens vlogg. Ja, som ni ser i titeln så har jag hämtat mig ännu en Lexus LS400. Den är, ja, vi kommer kolla på den. Jag ska förbereda lite här så kommer ni få titta in den alldeles strax. Ja, det blir en liten snabb koll på dem i alla fall. Mina två Lexus LS400. En årsmodell 92. UCF, UFC eller vad fan heter, generation 1. UCF 10 och så är det UCF 20 och UCF 21. De senare är jag lite osäker på vilka som tillhör vilka. Det ska vara typ luftfjädring och sånt som, ja, behöver inte vara så specifika, men... Den här köpte jag då häromdagen. Ganska billigt faktiskt. Blockets billigaste skulle jag tro. På väldigt länge. Hade tur när jag fick köpa den också. Jag kom dit, kollade på den. Tänkte ja, för den pengen så liksom ja, då tar jag den. Och visst, det är lite att göra på den. Den är lite rostig. Luftfjädringen krånglar lite grann. Nu läcker det luft ur däcken då, så jag får väl testa att köra i sån läckgrejs för att se om det hjälper någonting i alla fall. Men vi ska ta och kolla lite närmare på den nya Lexusen nu. Den, ja, som sagt, årsmodell 95. Det är en lite annan front, annan bakdel. Växelspaken skiljer sig, det är lite grejer som skiljer sig. Jag tror inte det är så jättemycket man kan använda till mellan de här två generationerna. Säkert någonting, men långt ifrån allt i alla fall. Vi tar en liten snabbkoll på den så får ni se hur hela bilen ser ut. Den första skillnaden som jag tänker på är ju fronten. Nu är det en lykta istället för två. Lite, ska man säga. Jag tycker den här fronten är fulare i alla fall. Men alla har ju sin egen åsikt. Nu ser jag ju bra ut rostmässigt här fram i alla fall. Ni ser en lykta. Det är väl de lyktorna som ser lite olika ut. Olika grillar med nät istället för ribbor liksom. Annan front, inga dimljus på den här. Även om den är svensksåld. Ligger massa papper i den från Polen också som vi kan kika på sen. Så den kanske är från Polen från början. Bara att den såldes hit innan den registrerades typ. Någonting sånt. Liten spricka i blinkersglaset eller parkeringsljuset. Och den här, just av den här modellen finns det, jag kollade upp på regnumret, 66 stycken från årsmodell 95 till 97. Så den är ju lite speciell också då. Tar vi en titt runt här. De här fälgarna brukar vara ganska poppis faktiskt. Ser bra ut i dörrar och sånt också. Sen är det ju det som är värre på båda sidor med skärmkanterna här då. Så får man väl se vad man ska göra åt det. Han hade fixat i ordning dem en gång innan då. Men nu är väl kanske plåten så dålig att det kanske inte går. Luftfjädringen sjunger väl på sista versen. Någonting som är knasigt med den. Ni ser gapet här på bakdelen. Och så går vi fram. Nu är det 2 meter upp till hjulhuset. Men jag märkte att när jag vänster bak så var den extra låg. Det är väl någonting som läcker ur någonstans. Och vänster bak så låg den. Den här sidan höjdes upp någorlunda. Vänster sidan låg i backen liksom. Där gick att köra, men så testköra liksom så. Och det tog inte i. Men sen då när jag har testkört den nu så höjer den upp sig. Höjer den upp sig så att den kommer undan innerskärmen i alla fall. Jag har ju 2 ben liggandes från den skrotbilen jag hade och den här då. Så vi får se om de kanske passar. Får kolla i Lexusgruppen. Men den här bakskärmen är ju värre. Som ni ser. Så det får man väl fina till på något sätt. Sen är bakdelen. Lite rost på bakluckan där tyvärr. Men så är det.
Annars ser den fin ut för övrigt. Nu är det ju inte samma bakljus heller. Eller kanske är. Nej, det är inte. De här är mycket avlångare. Och så är det lite annan orange färg på dem, kanske. Eller? Nej, jag vet inte. Men de är i alla fall olika. Inte lika långa in ditåt då. Så jag kan inte snå över en lykta från den här till den här. Där jag vill få tag i en som det inte spricka är där då. Men det har jag sagt förut. Så åter till den här. Batteriet var kast. Den har gått, vi ska se, 42 000 mil någonting. Så vi lite kik på inredningen. Det är en mörkgrön färg på den här i alla fall. Står det i registret, den ser ganska svart ut men den är mörkgrön. Svart interiör. Också ganska nice faktiskt. Hade jag velat haft i min. Den är ju blå. Sen är det så här, den här kommer behöva en hel rekond också. För det, ni ska få se bältena sen, men man ser små fläckar på ratten här i alla fall. Så stänger så blir det lite varmt och gött. Nu kommer den troligtvis inte starta för batteriet som sitter i är dåligt. Den här ser annorlunda ut, växelspaken. Då går det liksom i spår så här. Så det hade jag önskat att det var i den andra också. Då kan man byta ut själva handsken till någonting coolt. Min ser ut som en jävla boxinghandske i den andra. Men den går dessvärre, det går säkert att modda dit någonting. Men overdrive som lägger i en extra växel sitter på spaken där. Vilket är lite dumt kan jag tycka. Men det var så de konstruerade dem då i alla fall. Själva panelen ser lite annorlunda ut här. Här brukar de, du har sett på de här läxorna, att de brukar sätta airlift controller i precis det här området. Så det är ju också lite häftigt. Det kommer inte jag göra dock. En extra display här med klocka och temperatur, yttertemperatur. Sen är det ju, ja, ser lite annorlunda ut mot den andra. Men det som är lika är att, ja, det finns ju den här då. Som sitter där. Det är perfekt. Och handskfacket ser ju lite annorlunda ut. Min har hela vägen ner här. Men här finns det ett separat. Men här står en multi-CD play. Får väl kolla vad det kan vara någonting. CD-växlar eller någonting. Litet fack där. Och sen ett extra handskfack här nere då. Lexus gummimatter. Det ligger en massa små saker. Det är till batteriet där. Och nu kommer vi till det här. Lite mögelfläckar på sätena och nackstöden samt på bältena. Men det här tänkte jag kanske att T-Shines APC eller alkaliska kanske löser. Så man får säkert skrubba då i flera omgångar. Men det får jag leva med att lite sånt. Sen är det lite tråkigt att det spricker utan. Men jag tror inte det är någonting, kanske på gränsen till synfältet. Eller, ja, vad säger man? Synfältet förser. Jag tror inte det dock att den kommer dit ner i den. Till den nivån. Det verkar vara kupévärmare också. Nu blir det mörkt, men där sitter ett uttag i alla fall. Jag har inte sett något uttag någonstans i fronten. Väl någonstans säkert. Men av de här två, vilken föredrar ni fronten på? Kommer gå båda framför båda här. Jag skulle vilja haft den sista generationen, 98 till 00. Och så har vi den här då. Så ni får jämföra och se vad ni tycker. Om ni tycker fronten är snyggare på den här eller på den andra. Samt bakdelen, den liknar ju varandra lite grann i alla fall. Här syns ju inte utblåsen då på den här, utan de går neråt under här. Under här, ja, precis. Här är de ju synliga, men nu har jag ju tagit bort dem, så det syns icke. Och så är det ju lite backsensorer här och som kanske sabbar utseendet, men lackar de silvia så blir det nog bra. Och den här är ju, jag vet inte, är den tvåfärgad också kanske, eller den mörkgrön på hela? Jag är osäker om den är lite matt. Nej, den är samma färg över hela. Men min är ju den andra är ju tvådelad. Lite mörkare, lite ljusare grå.
Nu är den väldigt smutsig. Det ser ut som en buckla där, men det är massa smuts. Och så här vet jag inte vad det är. Lite rost där i alla fall, men det är något skrapmärke från någonting. Se om det går bort med några medel som jag har. Men vi ska ta och försöka få igång den här. Jag får lägga till ett extra batteri för att starta. Just det, nu behöver jag. Gasdämparna här är dåliga, så kan man behöva en liten pinne eller bräda. Låter ju fint från motorn, gör den. Låter bättre än min, den som tickar lite grann. Men jag ska se om det inte är avgasläckage som går från motorn och ner då. EGR-rör heter det. Men nu hör ni att det är avgasläckage också. Det vill jag ju fixa såklart. Dåligt batteri. Även en täckplast över motorn. Jag vet inte, det kanske ser lite snyggare ut. Se om den passar på min. Det är ju inte omöjligt. Men annars så får han sitta där. Och inga roliga lampor i den här som vi har i den andra. Vi har då. Vi har spolarväska och bromsbelägg och sen nästan tom tank då. Men inget värre än den andra i alla fall. Här ser ni den panelen jag pratade på förut, eller displayen. Klocka, ström fel, men och yttertemp. Radio. Nu är antennen där bak lite glapp, låter det som. Den sitter fast. Sen får man se upp så småningom. Och växlarna här då. För att lägga i. För att byta arm så jag har lite kraft i alla fall. Back, neutral, drive och sen trean här. Tvåan och ettan. Så här kan man ha lite fler valmöjligheter. Kan man köpa ettan, tvåan, trean, sen override-växeln då på det. Jag tror man kan låsa den här så att den bara går på trean också. Och här ställer man in läge för luftfjädringen. Nu står den ju högt fram, så jag vet inte om de har kanske lyft bilen när den varit igång. Den här läste jag att man skulle på minst inte en knapp bak i bagageutrymmet för att stänga av eller låsa liksom luftfjädringen. Men den här skulle låsas när man stänger av tändningen. Och sen så är det två effektlägen, power och normalläge. Så det är väl lite snabbare ax då, lite snabbare växlingar och så vidare. Rumpvärme, gött att ha såklart. Så är det farthållare på den här med. Vi kan se om vi kan gasa lite i alla fall. Nu tror jag det avgassystemet är löst på något ställe, men något som knakar lite. Eller om det är något annat som börjar, jag vet inte fan. Jag får köra upp den på liften sen i alla fall och kolla på den. Hur allting ser ut under. Men för mer exakt miltal så är det 42 821 mil. Så den har ju gått en bete då. Den hade gått, ska se. Det hade varit mycket resor norröver och lite sånt. För ja, lite roadtrips. Och det är ju världens bästa roadtrip-bil med bränsleförbrukning kan man säga. Nej, men sen var det lite kul när jag väl var där och skulle hämta den då. Den silvriga som jag köpte och demonterade.
hade tydligen varit på samma ställe som den här. Och det var den de hade tagit delar från, några saker till luftfjädring då, till den här. Och så frågade han om jag hade köpt den i Svansk då. Och då, ja, det var jag som köpte den. Och sen var det en kille uppe i Gävle som håller på med Lexus också, sa han. Håller på och byggt om någon och renoverar och så då. Och det, såklart har jag haft kontakt med han också, för han ville köpa delar. Han har varit här en gång och hämtat delar från den andra skrotlexusen. Sen har han även delar kvar då som han ska hämta i framtiden. Då kanske han får se den här också, om jag inte har fixat i ordning och sålt den då, såklart. Tanken är ju att jag vill försöka fixa i ordning lite grann och sälja. Den är ju värd pengar för motorns skull också, såklart. Men det var något rostangrepp någonstans på besiktningen som de hade fått 2019 då. Och jag antar att man behöver gå över bromsar, både bromsar och belägg såklart, och kolla över det. Byta olja och filter, allt det där kan vara bra att göra. Alltid bra. Och fylla på spolarvätska. Det ska jag göra. Sen ger han en redig rekon då. Det hade jag väl gjort själv för att testa Tershines medel. APC för inredning, glasrengörare och allt möjligt. Men invändigt kommer det bli APC då, mestadels. Plus den alkaliska kanske, för det möglet som finns. Jag diggar den här svarta inredningen faktiskt. Den är... ja, skriker inte lika blått som jag har den andra. Men den är okej den också. Jag tror vi har sett nog i alla fall med motorn på. Ska bara ta ut här för nyckeln här. Jag har inte kunnat låsa den, men det ska finnas... Antingen om det är för att... Nej. Nu gick det att låsa. Det var att jag ska komma ut själv nu då. Ja, sådär. Men han låste. Vad fan, jag testade det här igår. Men då funkar inte låset på den. Det var ju bra. Förutom att det är dåligt batteri då. Så jag kanske får slänga i det andra batteriet nu. Så att jag kommer ur och in i den utan problem. För jag tror inte... Jag får väl testa att ladda upp det batteriet och se om det är något att ha. Eller om det bara är skrot, så får jag väl ställa undan det så länge. Tills någon vill kanske köpa skrotbatteri eller så. Men på den här är i alla fall lyxen att ha fjärrlås. Eller vad fan heter det? Fjärrkontroll. Centrallås. Ja. Det finns ju en knapp på den andra Lexusens nyckel också. Men det saknas ett lås i höger passagerardörr. Så jag tror att det är det som gör att det inte går att låsa och låsa upp via knapp då. Men det funkar bra det med att låsa med nyckel. Jag menar, så jobbigt är det inte. Jag tänkte i alla fall, ja, som jag sa, fixa i ordning den. Jag vet att det är någon av er som kollar på mig här har en likadan i den här årsmodellen, eller generationen i alla fall. Så det kommer nog att bli väldigt kul. Hoppas att du kommenterar också. Det kommer ju såklart bli svårare att få tag på delar till de här. Jag kollar någon skrot som kan ha delar, men det mesta dels är det till den jag har. Generationen ovanför finns det knappt någonting, så den får man ju... Det är ju ganska få i Sverige också. Så den får man ju köpa från USA om man ska ha delar. Om jag typ skulle behöva blinkers eller parkeringsljuset. Den kanske kan finnas på någon skrot, men övriga delar är nog ganska svårt att få tag på, skulle jag tänka mig. Men... ja, det är väl det. Luftfjädringen, avgassystem, bromsar som jag vet om i första hand. Och sen kolla över vad det är som skramlar då. Om det är avgassystem eller liknande. Det har jag ingen koll på just nu. Men det får ni självklart hänga med på och kolla på sen när jag ska börja greja med den. Just nu vill jag bara ge en rundvandring på själva bilen och visa er vad jag har köpt. För motorn som sagt är värd. Kan jag ju sälja löst bara den också om jag skulle vilja demontera, men... det känns surt. Jag vill nog försöka fixa i ordning den. Det känns bäst så i alla fall. Men ja. Jag vet inte vad ni kommer säga om detta, men jag tyckte det var ett bra kap. 5000 fick jag ge för den. Om ni kollar andra hit så kanske ni... ja. Frågar i kommentarerna om ni inte kollar andra hit. Men nu ska jag ta och starta den på nytt igen. Köra en runda här bak. Se hur luftfjädringen beter sig. Sen så
tänkte inte jag att det blir många knop mer här nere. Jag har varit här efter jobbet nu, så det är fortfarande veckodag. Behöver samla krafter inför jobbdagen imorgon, även om det är gött att kunna vara här nere och greja lite på vardagarna så att man får någonting gjort i alla fall. Nu har jag fått någonting gjort, jag visar redan här. Sen har jag inte gjort någonting med själva bilen än, men det kommer. Sen har jag lite andra bilar att greja med, men det är en annan sak. Vi tar det i nästa vlogg. Men tack så mycket för att ni kollade på den här, och hoppas att ni vill följa den här Lexusens framtida liv här hos mig. Så får vi hoppas att den blir, den får en bra framtid helt enkelt. Så jag tackar för mig, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!